välkommen till en Get ready with me. För det är precis vad jag ska göra. Jag ska sminka mig. Jag måste bara noppra mina ögonbryn. Oj, jag har tvättat håret. Borde jag byta om? Jag gör det. Jag har ju då köpt en ny tröja som Bianca har haft på sig på sin Instagram. Och jag var tvungen att köpa den. Den är från Intimissimi. Alltid lika nervös när jag ska säga Intimissimi. För jag vill liksom fortsätta Intimissimi. Men den var i alla fall väldigt, väldigt fin. Lite väl överdriven. Alltså en hel bok. Den är liksom supermjuk och jättetunn. BH:n kanske kunde varit roligare. Men tröjan är i alla fall jättemjuk. Otroligt tröja. Men gud, min smutsvett i bakgrunden. Nej. Det är bara zoomar jag in i. Fan. Den är ju med liksom. Det spelar ingen roll vad. Okej, låt mig flytta. Vet du vad det värsta är också? Det värsta i mitt liv just nu är att när jag var utomlands, då skulle min storebror låna min tvättmaskin. Så han fick nycklarna av min flickvän. Och så var han här och tvättade och lämnade sedan tillbaka nycklarna till min flickvän. Men under den här tvättsessionen så har han också snott min dammsugare. Så min lägenhet har stått dammig. Och jag har ingen dammsugare för han har inte lämnat tillbaka min dammsugare. Och så mycket damm i den här lägenheten att jag får panik. Så jag har ringt honom och skällt ut honom. Men det har liksom inte gett någon effekt för jag har fortfarande inte fått tillbaka min dammsugare. Ni som har bröder, ni vet. Jag behöver inte säga så mycket mer. Men alltså man formas, framförallt storebröder. Alltså jag tycker att vi som är småsystrar till storebröder, vi behöver supportgrupp typ. Vi förstår varandra. Okej hörni, jag tänker att det finns massa saker att prata om. Så medan jag uppdaterar er om mitt liv så ska jag också sminka mig och testa lite nya produkter som jag har fått hem medan jag har varit borta. Vilket jag är sjukt taggad för. Jag har inte alls haft smink när jag var utomlands. En grej med mig är att när jag inte nopprar mina ögonbryn. Det har jag sagt till er som har följt mig länge, men jag har liksom ett ögonbryn. Den slutar inte växa här emellan. Så jag måste liksom kanske dagligen noppra här. Jag fattar inte varför jag inte lasrar. Jag lasrar ju resten av min kropp. Men de här envisa. Och så får jag liksom långa hårstrån. Gud, jag måste gå till Felicia. Det är för mycket att jobba bort här. Gud, jag har liksom ögonbryn ända ut hit. Aj. Det här måste jag också göra innan jag sminkar mig, för jag gråter ju varje gång. Jag ska visa hur ni står. Just nu har vi vattenkaraff och vi har 2 böcker som jag vill läsa och spegel. Ni behöver 2 böcker till typ. Vänta. Oj, vad ostabilt. Gud, alltså den här. Det ser ut som att jag ska göra något utlåtande typ. Och att ni är lite snea. Men det här funkar väl, eller? Oh my god, jag måste tipsa er om boken jag läser. Vänta lite. Den här är så bra. Jag läste ju en bok innan som jag inte alls tyckte om. Så att nu när jag tycker att den här är så himla bra så tycker jag att den är så himla bra i kontrast med vad jag läste innan. Den här heter Never Let Me Go. Och sättet den här författaren skriver på, det är som att den liksom scratches my brain på det bästa sättet. Alltså han liksom förklarar, målar upp en bild och alla detaljer, alltså saknar ingenting. Det känns som att jag är i hans hjärna när han berättar. Och han missar liksom inga viktiga detaljer som jag behöver när jag ska ha fantasi. Och den här författaren är då winner of the Nobel Prize in Literature. Och han har en bok som heter Clara and the Sun, tror jag. Som ska vara otrolig. Jag vill i alla fall säga att det här är en grym bok. Och jag har kommit mer än halvvägs. Men jag har lite kvar. Otrolig. Okej, nu ska vi sminka oss hörni. Jag har ett möte om 50 minuter. Tror ni jag hinner det? Jag tror det. Okej, vi börjar med en produkt som inte är ny. Men det här är Milk Makeup Primer, Grip Primer. Och det är precis vad det är. Det här är en otrolig primer för att få sminket att hålla länge. Och framförallt basen. Och framförallt basen nu när det torrar ute och man liksom börjar krackelera i huden. Det är som ett lim. Man känner det för man blir också helt klibbig. Det här sminket ska då hålla för att ikväll så ska jag på premiär av en serie som Sabina är med i. Och det är jag sjukt taggad till. Det är en TikTok-serie som hon är huvudroll i. Och jag är så jävla taggad på att kolla vad den är. Så det ska jag ikväll, så därför behöver mitt smink vara snyggt.
länge. Vet du vad det värsta är? Vet det? Det är när jag hör mig själv inte prata göteborgska. Alltså när jag typ går upp i ton i slutet av... Alltså i göteborgska då går man ner i slutet av en mening. Men på stockholmska då går man upp. Så när jag hör mig själv gå upp, alltså jag är liksom inte mig själv. Jag hör mig själv prata stockholmska, så vill jag vill spy lite i min mun. Alltså jag cringear så mycket åt mig själv. För det värsta jag kan tänka mig är att förlora min dialekt. Nu har jag bott här i några år. Jag är tillsammans med en tjej som pratar stockholmska. Jag matas med stockholmska varje dag. Men jag håller så hårt i min göteborgska, i hela min identitet. Nu såg jag här att jag har en till primer som jag skulle vilja testa. Från Laura Mercier. Som en hydrating primer. Och den kanske man skulle kunna kombinera med. Nu vet jag inte om jag tar ett dumt beslut här. Men vi testar, hörni. Den här är hydrating. Och den här är grip. Så vi får se hur de funkar ihop. Oj, vad len. Gud vad trevligt. Jag tycker det är det man märker störst skillnad på när man blir sminkad av en makeup-artist versus när man sminkar sig själv. Alltså när jag blir sminkad av en makeup-artist så preppar de huden i typ en kvart. Alltså det är liksom så mycket produkter för att verkligen återfukta underifrån. Så att hudvård och att preppa produkten innan man lägger på bas är game changer. Och den här var otrolig. Nu ska jag ta lite mer. Wow. Jag tänker att jag länkar alla produkter som jag använder i beskrivningen. Så om ni vill testa någonting så har ni det länkat. Så, då ska vi se ni. Jag går igång på snygga produkter i form av paketering. Och det här är precis en sån. Gud vad trevligt. Airbrush foundation med, kan inte uttala det. Sissa. Kika. Sika. Kissa. Och ashwagandha i en foundation. Gud vad speciellt. Ha, all right. Jag tänker att dagen till ära ska jag blanda Front Row, som jag tror är lite för ljus för mig just nu, och Kaja Dewy Drops. Och den här borsten är från Hourglass. Nu vill jag inte ha jättemycket produkt. Oj, det var typ en bra nyans. Oj, okej. Och det blev verkligen ett filter. Värt att nämna är att den här är supermatt. Och när jag applicerar foundation så jobbar jag utifrån in. Så att minst produkt hamnar liksom runt min näsa. Vilket egentligen handlar om att jag har fräknar. Så jag vill inte täcka dem för mycket. Så då har liksom det som är kvar på borsten av produkt blir liksom det som om man täcker mina fräknar. Men inte för mycket. Samt att jag går ändå in med concealer i det här. Alltså i centrerade delen av ansiktet. Så då blir det liksom inte för mycket produkt om man jobbar utifrån in. Gud, den var jättefin, hörni. Där var färgen 3W. Nu ska vi testa concealer. Hörni, känslan i min kropp när jag ser en tjock, fluffig concealerborste. Alltså det här är så tillfredsställande. Den är liksom, ni vet Tarte Shape Tape. Alltså den applikatorn är liksom tjock och bred och fluffig. Vilket jag älskar. Och den här är också det. Den här är superdryg, kan jag säga med en gång. Så jag gissar att den här är väldigt täckande. Så jag var inte med för mycket. Dutta på. Contourar. Gud, den är jättedryg. Okej, så. Och det här är färgen 3W också. Så här underifrån highlightar jag för att liksom lyfta mitt kindben. Hakan. Under ögonen. Och sen för att lyfta ögat. Precis på kindbenet. Hörni, gud vad fin. Alltså jag blir så lycklig av bra smink. Gud, jag ser helt airbrushed ut. Ser du, om det här var göteborgska, då hade jag sagt. Ser du, jag ser helt airbrushed ut. Hör ni skillnaden? Gud, identitetskris. Jag ska i alla fall till Göteborg i helgen. Så att jag är där medan ni ser det. För att den här videon ska komma upp på söndag. Och då ska jag ta med min flickvän till ett ställe som är mitt i skogen utanför Göteborg. Och vi ska bo i en liten koja. Alltså det bästa jag vet är att åka iväg. Vi har liksom bott i ett tält och nu ska vi bo i koja och vi ska hajka och vi ska paddla kanot. Så jävla mysigt. Och en perfekt höstaktivitet. Hörni, den här basen är otrolig. Okej, nu har vi ljusat upp. Nu tänker jag att jag använder Dewy Drops. Alltså verkligen lite för att jag gör verkligen så här. För jag behöver inte mycket. Den är inte så dryg. Den är liksom dewy. Och väldigt så flytande. Men den är så pigmenterad så a little goes a long way.
Sen har jag en stor panna i och för sig. Men jag tänker att med den här så värmer jag bara upp ansiktet. Jag ska i alla fall till Göteborg i helgen och värma upp min göteborgska igen. För att nu har jag varit borta för länge. Och jag ska ta med min flickvän, vi ska bila ner och ha en kvalitetstidshäng i skogen. I övrigt så kan jag uppdatera mitt kärleksliv. Det är underbart. Alltså jag är så kär. Och det är så mysigt att vara kär på hösten. Hörni, allting är mysigare på hösten. Och att vara kär på hösten är underbart. Och jag har ju då saknat henne såklart väldigt mycket när jag var borta. 3 veckor är liksom den längsta tiden vi har varit ifrån varandra. Och det är en prövning. Det är liksom inte helt enkelt. Det är faktiskt inte det. Men vi klarar det. Och nu är jag hemma igen. Det är lika pirrigt varje gång när man kommer hem från flygplatsen. Och så står någon där och väntar på en. Jag minns det från när jag var liten. Och så när jag och min familj bodde i USA. Och när vi kom hem från att vi hade varit i USA. Och typ mormor och morfar och min kusin stod där och väntade. Och det var verkligen så här. Man visste att de stod där utanför. Och det var så pirrigt. Och det är fortfarande lika pirrigt. Så att när jag kom hem så stod hon och väntade på mig utanför. Ja men ni vet när man kommer ut. Och så kom jag hem och då var det blommor. Alltså det var inte en bukett, det var typ 5 buketter. Alltså där jag har liksom alla mina vaser. Där blommor har dött har hon fyllt på med nya blommor. Hon har fyllt kylen med allt man behöver för en tacokväll. Hon har köpt mina favoritkakor från Krumle. Mina favoritsnacks. Alltså, så det går väldigt bra. Nu har jag duttat och duttat och duttat. Frågan om jag behöver mer. Nu ska jag testa. Det är en Ultra Creamy Baked Pressed Powder. Blurs the lines between makeup and skin to reveal a healthier looking luminous complexion. Så det är Laura Mercier Pressed Powder. Gud vad fin. Så trycker man här. Sen så har jag också de här som jag visar i min vlogg. Jag har fått hem hur många av de här som helst. Det är Milk Makeup Stick. Det här är en matte bronzer. Det här är en sculpt stick. Jag ska testa den här sculpt sticken. Det ser ut så här. Och här är liksom olika nyanser. Jag tänker testa den och jobbar in den. Om inte den är alldeles fel. Okej, den är fel nyans. Då testar vi den här. Det här är färgen Blaze. Grejen med de här som jag älskar är att de är så små. Små. Och super pigmenterade. Och funkar att ha i väskan om man bara vill göra en liten touch-up. Den här finns ju liksom i... Nej, inte att den gick sönder samtidigt som jag gör reklam för den. Ja, hela produkten är liksom i locket. Hallå? Nej. Synd. Ja, får väl liksom gröpa ur den här. Men det jag skulle säga i alla fall, det jag tycker är så bra med den här, om de bara håller, är att de finns i blush, de finns i highlighter, de finns i bronzer. Så man vill ha en liten sminkväska i väskan som bara fräschar upp, då är de här produkterna otroliga. För de tar liksom ingen plats när de är så små. Jättefin färg i alla fall. Det jag skulle säga i början av den här videon var att det är så underbart att vara på en så vacker plats. Alltså i paradiset på jorden. Och ändå känna att borta bra men hemma bäst. Alltså jag är så kär i Stockholm. Jag är så kär i mitt liv just nu. Och mina rutiner och den här mysiga hösten som vi har framför oss. Alltså jag romantiserar sönder den här hösten. Och det är så fint att få känna att jag inte vill åka härifrån. För jag är ju en person som reser så fort jag får chansen. Men att känna att jag bara vill vara kvar i Stockholm. Alltså du vet, laga middagar, ha myskvällar, träna på mitt favoritgym. Ja, men njuta av höst. Det är en helt otrolig känsla. Nu ska jag testa en blush från Milk som jag tyckte var så himla fin färg. Den ser ut så här. Och nu ska vi se så att den inte släpper. Så ska det bli. Den här heter Work. W-E-R-K. Och det är precis vad vi ska göra nu. Oj, inte mycket pigment. Jag måste värma upp den så här. Okej. Ja. Gud vad fin. Jag vet inte hur mycket kameran plockar upp. Men en helt otrolig färg. Gud. Vad gott den luktar. Lite på nosen. Och nu använder jag Kaja i färgen Antigua som bronzer.
ett möte klockan 14. Okej, nu snabbar vi på. Sen som highlighter använder jag Kaja såklart. Och ett annat tips är alltså borstarna från LH Cosmetics. De är otroliga. Och det här är, vet jag inte vilken färg det är, för den är så använd. Så den liksom skrapas bort. Anyway, sen är en favorit blush. Gud vad smutsig. Alltså produkter som har legat i sminkväskan och blir helt äckliga. Det här är Kylie Jenner Pressed Blush Powder i färgen Winter Kissed. Det är liksom en ljus rosa. Vilket gör att man får typ en så här airbrushed effekt. Och har du blå ögon så tycker jag också att det poppar. Och för min everyday makeup rutin när jag gör mina ögon så tar jag bara mitt bronzingpuder som jag lägger på hela ögonlocket och blandar ut. Så lite under. Oh my god, jag glömde min favoritprodukt. I och för sig så använder jag Milk, men alltså jag vill slå ett slag för den här. Det är Charlotte Tilbury's Glowgasm i färgen High Blush. Kan det vara den? Jag tror att det är färgen. Men den är i alla fall otrolig och väldigt väl använd. Men alltså den här ger sånt glow. Nu har jag redan blush på, men jag vill tipsa om den. Sen är ju inte jag mig själv utan min eyeliner. Och någonting jag tycker om att göra är att istället för att vinkla eyelinern upp så gör man lite mer ut, om det makes sense. Annars hade jag kanske gjort en sån vinkel. Men om man gör en sån vinkel så känns det som att de blir större. Okej, imorgon har jag en lashlift tidbokad, men tills dess så böjer vi fransarna. Och så kör vi Kajas Spring Break mascara. Gud, hör ni hur regnet piskar mot mitt fönster? Vad mysigt. Jag ska vända kameran. Okej, och avslutningsvis så har jag lite Kaja. Gud, hör man ens vad jag säger så mycket som det regnar? Wow. Min favoritkombo när det kommer till läppar är, det är ganska många, det är liksom en mix av olika. Det är först och främst Kaja Nougat. Så jag grundar med Nougat som är en kall brunfärg, skitfin. Och sen så tar jag en från MAC som heter Cork. Och den här är väldigt mörk. Men den tar jag bara i kanten. För att rama in. Så. Och sen till sist så använder jag Kaja i färgen Colorado som jag lägger i mitten. Okej hörni, det är min uppdaterade sminkrutin och lite nya produkter som vi fick testa. Och jag är besatt, men jag måste hoppa in i ett möte. Så jag tänker jag tar det mötet och sen så ska vi fixa håret tillsammans. Så att jag vill tipsa er om hur man får en perfekt blowout hemma utan en Dyson. För att det är många som visar upp en så här perfekt rundborstförning hemma med sin Dyson. Men en Dyson är fett dyr. Så om du inte har det så ska jag ge dig ett tips på hur du får samma resultat fast med en plattång. Men jag måste hoppa in i ett möte så vi hörs snart. Så! Då var det mötet gjort. Nu ska jag fixa mitt hår. Häng med! Det är någonting med att smink, alltså bara smink får sitta i typ en kvart så blir det bättre. Jag vet inte liksom why, men det bara är så. Hur fint! Och jag säger då det att den här läppkombinationen är otrolig. Jag är så rolig för att jag tror att jag har koll på mitt liv. Gud, vilket hemskt ljus. Det här ljuset får funka för jag har inte tid. Det är det jag ska säga om varför jag är så rolig. För att jag tror att jag har koll på mitt liv. Och sen så plötsligt bara... Hoppar du in i mötet som jag har 5 minuter? Jag har helt missat att jag har möten. För att jag skriver liksom en anteckning på veckans schema. Och sen så har jag liksom glömt synka det med alltså min kalender i min telefon. Hur ska jag bli vuxen på riktigt? Jag vet inte. Nu ska ni få se hur jag fixar mitt hår. Egentligen så ska håret vara lite fuktigare än vad det är just nu. Nu sa jag att jag ska visa er hur man fixar håret utan en Dyson. Och så tar jag fram en Dyson. Men det är bara för att jag behöver en fön. Men egentligen kan jag använda vilken fön som helst. Så helst ska håret vara fuktigt. Alltså det ska liksom vara inte så här torrt som mitt är. För det jag gör är att jag tar... Nu använder jag
Kaja Volume Boost Root Lift som ni tar i roten av håret. Okej, snåla inte utan smacka på den här. Så, börja med den. Sen så tar du en fön och så fönar du håret med huvudet upp och ner. Okej, är ni redo? Och här har vi volym. Alltså knepet är att jobba upp en volym när man har fönat håret. Så, och nu ska vi styla det. Och det du behöver är din plattång. Den här är från GHD. Så vi börjar med att separera håret. Alltså mitt hår är så torrt efter min solfräsa. Mitt knep är att du tar en bit av håret som du, när du jobbar runt, alltså första delen närmast ansiktet böjer du in och resten gör du varannan. Så att jag ska visa, du tar en bit av håret och så drar du. Så blir det som en fjong. Så nästa del som du tar är uppåt. Så blir den så. Och så fortsätter du. Och det här går extremt fort när man får in tekniken. Det är liksom inte så noga vilken del som går in och vilken del som går ut. Bara det liksom är lite varierat. För det bygger också volym. Och ger den här blowout-effekten. Och så fortsätter du så. Och sen som vi gjort under håret så gör vi över håret. Nu ringer mamma. Hallå? Hej, mamma. Hej mamma. Nej. Jag sitter i bilen och ska till ett möte, men jag ville bara säga att jag älskar dig. Och så har jag tittat på din senaste film och lyssnat på podden. Jag tycker om att lyssna och jag tycker om att titta. Du, jag älskar dig mer. Nej, det går inte. Men sen så tänkte jag säga en sak. Att om det är så att man lyckas bli så, förhålla sig så professionellt och lyckas med sådana aktiviteter, handlingar i sitt liv fastän man är rädd för saker, så leker jag med tanken vad hade hänt om man inte var rädd och gjorde saker som man, du vet, där bränslet inte var rädslan utan bränslet var bara nöje. Eller vad det nu kan vara. Jag vet inte vad det ordet heter. Som inte är rädsla. Grejen med min rädsla är att om det är någonting jag verkligen bryr mig om så kommer jag alltid vara rädd för att det finns. Det är så viktigt för mig att lyckas. Så av den anledningen så blir det också ett kvitto på att ju läskigare det är, ju tydligare tecken är det att det är rätt spår. Ja, men det är bra. De har plockat isär rädslan ju. Ja. På ett bra sätt. Ja, jag har ju levt i många år med den här rädslan. Men det är fantastiskt. Nu pratar du och jag inte jätteofta, men mer ofta än någon annan som bara lyssnar liksom. Men det är en viktig skillnad liksom. Ja, du har verkligen jobbat med att plocka isär rädsla och att det finns delar i rädsla som inte är rädsla. Utan en signalsubstans för mening liksom. Meningsfullhet, purpose. Ja. För jag tror att du har tänkt mycket på det, just det. Vad är det värsta som kan hända? Vad är det att misslyckas? Är det samma sak som att... finns det någonting som är ett riktigt misslyckande? Liksom? Eller vad är ett riktigt misslyckande och vad är bara lärande? Och jag tänker Klara ju på lite grann det här med att om det är viktigt för en att inte misslyckas i meningen ta onödiga risker, så kan man ju pröva sina vingar försiktigt liksom, så som hon är inne på det här, att ha ditt gamla jobb kvar, prova, bla bla bla. Ja. Men ibland så förenklar vi de där orden och så blir det stopp. Det blir en röd lampa liksom. Nej, jag kan inte, jag vill inte, jag vågar inte. Och ni två är både exempel på att nej, det har inte hindrat er på olika sätt. Och jag tänker på min dotter, det vill säga du. Grymt inspirerad. Jag kände att det ordet är det viktiga ordet. Inspirerad. Imponerad kan man ju vara, men det är för litet ord i sammanhanget. Att inspirera. Du pekar på saker som ger energi liksom, för den som lyssnar. Så jag blir glad. Men sen är du så bjuder på dig själv liksom. Ärlig. Okej hörni, här har ni min fejkade blowout. Och här har vi dagens outfit.
Är era mamma också er bästa vän? För att min mamma är alltså min bästa vän. Okej, jag måste springa iväg på möte. Men tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen och så ses vi i nästa video.